Nu är vi nere i Nynäshamn och jag ska dela ut ett pris till skyttekungen i SHLs grundserie. Hallå grabbar! Nu ska vi dela ut priset till killen som har varit absolut värst i grundserien. Och han har gjort 50 poäng. Välkommen fram Linus! Vi sitter här med skyttekungen för hela grundserien Division 1D. Du presenterade dig en gång till. Linus Lundström heter jag. Spelar med nummer 15 i Nynäshamn. Ja, men du har ju ingen klar Nynäshamns dialekt. Var kommer du ifrån? Norrlänning. Kommer från Skellefteå. Jag har hört att du kommer från en gruva. Stämmer det? Ja, nästan. Här. Men du jobbar i gruva har jag hört. Ja, somrarna. Då jobbar jag i gruvan. Ja, det är lite annorlunda än mot här i Stockholm. Hör du, det har ju gått fantastiskt bra. 50 poäng gjorde du. Ja. Har du någon motivering? Vad är det som gör att det har funkat så bra? Ja, de här två grabbarna kanske. Ja, det sitter några kedjekompisar här. Hej, vem är du? Simon Hermansson. Spelar med nummer 28. Ja. Hur många utvisningsminuter hade du? Jag toppar väl den listan. Var det 130 minuter? Ja, precis. Sista matchen så var det 130. Jag förstår inte hur du har hunnit göra så jäkla många poäng. Du har ju gjort nästan lika många som Linus här, eller hur? Ja, nej. Jag kan väl inte riktigt förstå det heller. Ja, och så har vi Niklas Norrjung här, va? En riktig Nynäshamns... Nummer 10, riktig Nynäshamnskille, eller hur? Stämmer bra det. Ja. Det här ser ut att kunna bli din bästa poängsäsong på väldigt länge. Ja, det känns som det. Ja. Och vad är det som gör de här grabbarna att det stämmer då? Kom in med bra fart och bra teknik och hittar dem ganska bra. Fråga den här tysta norrlänningen, verkar inte ha någon idé om hans egenskaper. Men vad säger du? Varför gör han så mycket poäng och mål? Ja, han är sniper och jävligt AV och svår att ta pucken ifrån. Ja. Hittar alltid bra pass. Ja, det ser man. Nu är det fortsättningsserien som gäller. Och det som är något att spela för tycker man det är ju just första platsen. Och där har Huddinge redan 8 poäng. Mm. Hur tusan ska ni göra för att kunna knipa den platsen? Det ligger bara 2 poäng bakom nu så det... Jag möter mig 3 gånger sen. Vad gick det i grundserien då? Mot Huddinge? Vi vann en på straffar, torskade en i sadden och sen blev det en stor torsk. 10-2. Oj då. Men ni har varit lite upp och ner faktiskt, även Nynäshamn, men det är ändå ett jäkla go. Den här tränaren som ni har måste jag fråga om. Är du nöjd med honom tycker du? Ja, absolut. Jag tycker han är både proffs på isen och utanför isen på det sättet. Så han är aldrig riktigt så här, om jag är en skitdålig match och så här, så står han inte och skriker åt oss precis. Nej. Han talar hellre med liksom pondus. Ja. Mm. Och vad säger du då Niklas? Hur går det här nu i fortsättningsserien? Nej, vi siktar ju självklart på att komma först. Ja. Men som sagt, vi har svårt med vissa lag här som vi... Huddinge, Värmdö, men vi ska göra vårt yttersta för att ta det. Ja. Vill ha bevis på det? Kom igen, kom igen!